Vi har fått en given funktion där vi har f av x är lika med sinus pi gånger x delat till 4 plus cosinus pi gånger x delat till 4 plus 1 delat till x. Det vi ska göra är att vi ska hitta den primitiva funktionen, alltså f av x, stora f av x, för den här funktionen så att det uppfyller villkoret f av 1, alltså den primitiva funktionen av 1, är lika med 0. Det vi har i den här funktionen, vi har en sinusterm, vi har en kosinusterm och vi har en inversterm. Där 1 av x är inversen av x. Så det vi kan göra är att vi finner den primitiva funktionen för var och en av dessa termer. Och sen adderar vi ihop dem med varandra. Så om vi börjar med sinus pi delat till x och cosinus pi gånger x delat till 4, ursäkta. Då har vi alltså sinus pi gånger x delat till 4 och cosinus pi gånger x delat till 4. Dessa kan vi skriva om så att de blir lite tydligare. Och då får vi alltså att vi har sinus pi gånger delat till 4 gånger x. Och lika så då med cosinus pi genom 4 gånger x. De här två termerna är alltså skrivna på formen cos respektive sinus då för k gånger x. Där pi delat till 4 är vårt k i det här fallet. Och det hjälper oss när vi ska finna den primitiva funktionen sen. Medan vi däremot har då inversen här uppe, 1 delat till x. Och primitiva funktionen för detta är alltså ln x. Så om vi sätter ihop det här nu så får vi alltså den primitiva funktionen f av x. Primitiva funktionen för sinus pi delat till 4 gånger x blir alltså minus cosinus. Den här stannar kvar så vi får pi x delat till 4. Sen har vi då även vårt k som vi får dela med också som är pi delat till 4. Cosinus blir på samma sätt. Vi har plus sinus för pi gånger x delat till 4. Vi har vårt k även här, pi delat till 4, som vi då får dela med. Och vi har 1 delat till x, vars primitiva funktion är ln x. Ln x. Sen kan det finnas en term som har försvunnit när vi har deriverat den här primitiva funktionen. Därför lägger vi även till c, för att se sen om vi hittar en till term till den här primitiva funktionen. Vi har då hittat vår primitiva funktion för f av x. För att göra den här lite enklare så vill jag få bort pi genom 4 här på både cosinus och sinus. Och det vi gör då är helt enkelt att vi multiplicerar med 4 genom pi för att ta ut det här. Så jag skriver om vår primitiva funktion lite här uppe. Vi får alltså 4 genom pi. För att slippa ha minus precis innanför parentesen så kör jag börja med sinus här. Byter plats på de här två. Så jag får sinus pi gånger x delat till 4. Sen då minus cosinus pi gånger x delat till 4. Sedan har vi alltså vårt plus ln x och vår konstant c. Det vi vill göra nu är att vi vill att den här primitiva funktionen uppfyller villkoret för f av 1 är lika med 0. Och det vi gör då är helt enkelt att vi byter ut alla våra x i den primitiva funktionen mot 1. Så f av 1 är lika med 4 delat till pi gånger sinus pi, om vi byter ut mot
x mot 1 här så får vi alltså 1. Så pi gånger 1 är 1. Eller pi är lika med pi delat till 4. Minus cos. På samma vis här så har vi alltså pi gånger 1 som är lika med pi. Så då får vi pi genom 4 även här. Och sen har vi då ln 1 plus c. Vi vet att cosinus för pi genom 4 och sinus för pi genom 4 är samma sak som 1 genom roten ur 2. Och den här informationen får ni antingen genom att skriva in det här på miniräknaren eller genom tabeller i era formelsamlingar. Vi vet också att ln 1 är lika med 0. Och nu kan vi förenkla lite ytterligare i vår primitiva funktion här uppe. Vi får alltså att f av 1 är lika med 4 genom pi gånger 1 delat i roten ur 2 minus 1 delat i roten ur 2. Jag byter alltså ut sinus pi delat i 4 mot 1 delat i roten ur 2. Och minus cosinus pi delat i 4 mot minus 1 delat i roten ur 2. Vårt ln 1 lika med 0, så plus 0 plus c. Vi fortsätter förenkla här. Vi får att f av 1 är samma sak som 4 delat i pi. 1 delat i roten ur 2 minus 1 delat i roten ur 2 är 0. Så gånger 0 plus 0 plus c. Eftersom vi vet att f av 1 är lika med 0 så får vi i det här fallet, om vi sätter då 4 delat i pi gånger 0 plus 0 plus c till 0. 4 delat i pi gånger 0, det blir 0. Plus 0 är 0. Plus c är helt enkelt lika med 0. Så c i det här fallet blir alltså lika med 0. Så vår primitiva funktion uppfyller alltså villkoret här uppe. Vi har ingen c-konstant. Så lösningen på den primitiva funktionen som uppfyller värdet f av 1 är lika med 0 är alltså f av x som är lika med 4 delat i pi gånger sinus pi av x delat i 4 minus cosinus för pi av x delat i 4 plus ln x. Och där har vi vår lösning.